Läsning ifrån Matteus evangeliets 21 kapitel. När Jesus och hans lärjungar närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget, skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: "Gå bort till byn där borta, så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta den och led hit den. Om någon säger något ska ni svara: Herren behöver den, men han ska strax skicka tillbaka den." Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas: "Säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl." Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar ifrån träden och strödde dem på vägen. Och folket, både det som gick före och det som följde efter, ropade: Första advent, då hyllar vi Jesus som kung. En kung som inte liknar andra kungar. Som rider på en åsna och inte på en häst. I människors ögonhöjd. Som kommer utan vapen, utan soldater, utan rikedomar, utan politisk makt. Jesaja har talat om en fredsfurste, och vi ser Jesus som en kung av fred. På hebreiska är ordet för fred och frid shalom. Shalom är inte bara frånvaron av krig och konflikt. Det betyder att något är helt, fullständigt. Som en flock får där ingen fattas. En sten utan sprickor. En vägg utan hål. Runt omkring oss finns konflikter. Där finns splittring. Där finns hål och sprickor mellan människor och samhällen. Mellan människa och natur. Kanske finns sprickorna också i ditt liv.
hål i livet där någonting viktigt fattas. Konflikter som inte verkar kunna helas. Att göra shalom, det är att återställa det som brustit. Att göra helt igen. Fred är när de som stridit mot varandra lägger ner sina vapen och börjar arbeta tillsammans för varandras bästa. Idag hyllar vi fredsfursten, kung Shalom. Han visar att freden börjar i enkelheten när vi möts i ögonhöjd. Utan vapen, utan makt, utan rikedomar. Vi ser fram emot att fira jul. Att fira den dag när han kom till oss som ett litet nyfött barn. Och vi ser fram emot en dag när freden ska finnas överallt. När allt ska bli helt och ingen och inget ska fattas. Vi ber. Gud, fredens kung, vi ber om fred och frid här hos oss, i vår tid, i våra liv. Vi ber om ödmjukhet hos världens ledare. Vi ber om vapenvila mellan människor.
Visa oss vägen till fred och helhet i våra liv och i varandras. Jesus, du som är världens ljus, vi ber om ljus i mörkret. Ge oss hopp om en bättre värld. Hjälp oss att sprida ljus omkring oss till människor i vår närhet. Heliga Ande, kom med frid till oss alla. Blås på oss med en vind av tröst och ro. Påminn oss om att vi aldrig är helt ensamma, aldrig helt övergivna. Treeniga Gud, ge oss kraft och glädje. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid och fred. I Guds, Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.